Då var det dags igen. Fiske. Riktigt kul. Abborre. Och förra sjön vi var i förra filmen var... vi fick bara gädda. Det var helt hopplöst. Det blev gäddfiske. Det blev gäddfiske. Ja. Även om det är stora abborre. Men nu är vi i ny sjö. Och här går också jättestora abborre. Den här introt, får jag ärligen säga att det borde jag spelat in för några timmar sedan. För vi har varit ute några timmar, men jag glömde det. Och det var lite spännande, för att nu kan jag faktiskt lova att vi får stå fisk. Det är inte allt man kan göra. Nej. Nej. Så kolla vidare, ska vi se på några fina abborre. Jaha, då var det fisk. Fishy. En pike i pike. Det är en pike. Jag behöver ingen åter. Jag bara, det inte blir som förra videon. Nej, det är så grunt. För det åker vi inte med. Jaha. Pikey. Jo, jag tar den här. Jag har hört på att skita ner mig. Ja, men ärligt. När den kom. Jag blir fetarädd. Och så, den kom i 190. Jäklar. Det är väl lite så i de här. Är det klart i vattnet? Eller är det bra sikt? Ja, men jag såg det bara. Då var det dags igen. Ja. Nu har vi byttat sjö sen förra filmen. Men vi håller fast vid gädda, tänkte vi. Nej, visst. Det är de vi är duktiga på. Ja, det är då. Jag vet inte, vi behärskar nog inte abborrfisket. Jaha, var det Texas du skulle göra? Ja, mycket stockar och grejer. Men jag vet inte, jag tror det är 2-0 jag har. Nej, det är 1-0 då. Är det den? Den är för liten. Jag ska kolla här, så stannar den jiggen så kör de här. Så kan jag mäta där istället. Ja, fint det. Nu kanske du ska ha den. Ja, den 2-0. Förresten här. Man kan säga att jag har bättre ordning här än jag har hemma. Nej, jag vet inte. Jag är lite pysslig. Det är min kompis Erik. Han har lärt mig det. Att man ska ha ordning och reda på grejerna. Den du. Rätt fisk. Fel storlek. Rätt art. Men alltså, jag får se. Är det en abborr? Ja, det såg så ut. Ja, jäkla. Finare den. Ja. Många ränder på den. Ja, väldigt fin färg. 2, 4, 6, 8, 10 ränder. 10 ränder? Ja. Vi är de på spåren. En pikey. Ja, vad säger vi? Vi fortsätter väl med gädda. Det är väl dumt att gå ifrån gäddorna. Jag hade några rejäla hugg här nu på abborre. Ja, den abborre jag hade varit 2 gånger. Det var lite aktivitet här på botten också, så att jag stannar här en stund. Vi fiskade utanför en golfbana innan. Den låg precis vid sjön och det var ganska kul faktiskt. Man såg ju utslagen. 2 i vattnet. Men så vi låg där. Och det var en. Han körde precis ut med vassen. Bollen studsade 3 gånger. Så lade sig i vassen där. Men han peggade upp en ny. Så att det kan vara dyrt med golf också. Vi fick ha lite uppkik där. Jag skrattade en gång bara för att det var kul. Turbobeb upp den. Och då tog han precis. Alltså det var så. Men då var det gädda. Va? Är det gädda? Jag tror inte. Abborr. Jag ser mot den, så jag vet faktiskt inte. Jag ser mot min raket. Ja, det är en babborre. Yes! Yes! Oh, den var lång ju. Perchy, perchy. Den är ju riktigt lång. Så ska jag starta den andra kameran. Den du. Det hände en grej. Den var inte dum den. Nej. Se här nu har vi ju motsol. Mot eller över. Ja, klassiken pjäs alltså. Ja, den var lång. Och du är turbovevare. Turbovevare med en 15 gram skalle. Och
Jokkes. Jogetiokes. Vad är den heter den färgen? Marodören kallar jag den. Passar det då ju. Ja. Ja, vad härligt. Ska vi se hur lång den är? Ja, se för jag har. Ja, du hade det. Jag har den här. Jag väntar på, jag ska få en sån, det ska stå jippo på den. Ja, just det. Jippo fiske. Min kompis ska fixa. Han är en jäkel på motbräd. Jag tror att det är en 44 tror jag. Tror du den är så jäkla lång? Ja, okej, 42. Fan, jag, det är väl nog en vikt på den. Oj, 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 oj. Upp, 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 upp. Snälla. Jäkla vad lång. 44. 44? Nästan 45. Det är på... 45. 44 och en halv. Måste jag ju... Jävla solen. Ja, den är lite dum för den är precis ovanför så det backar. Det blir bra. Nej, det var en härlig borre. Ja, det är skönt att det är utdelning. Jag håller på att tjura här lite, men... Ja, nu tar vi dem. Nu tar vi några till. Hur känns livet mer rättvist? Eller hur? En riktigt fin abborre. Det var precis vad vi behövde. Det blev lite... Ja, det blev lite att det kändes som tiden gick här. Men tar vi en till. Den var fin. 44 cm över kilot. Stort huvud hade den. Riktigt kohuvud. Koskalle. Koskalle. Ja. Men vi kör på här. Vi är på ett ställe här nu, det är mellan 5 och 6 meter. Ganska flat botten med stenpartier. Små klippblock som ligger på botten och abborren samlas upp där. Så ja, det är ett stort område så man kan testa lite olika platser. Jag har hittat lite hårdbotten igen. Det är jämndjupt. Mellan 5 och 6 meter på ett jättestort område. Och så hittar man de här. Det är lite stenstrukturer här och man ser inte abborrarna på lodet, väldigt sällan i alla fall. Men de är där. De smyger omkring där. Där har vi jiggarna för dagen. Har en jigglåda, en för creature baits, kräfta, en för maskliknande och en för hårdbeten. Men här är bara... Och det är väl sten, jag vet inte, jag har snöat in på dem, det är... Vad heter den nu igen? Den? Stanley. Stanley Stickleback. Och lite olika färger. Och sen är det då Bulltease. Det är de här då. Bulltease tycker jag är fantastiskt bra för det behövs inte mycket fart för den ska paddla. Så den paddlar ju jättebra. Även om den sjunker på med lite vikt. Det är bara att prova runt här. Det är vi väldigt olika. Det är väldigt olika du och jag. Ja, jag kör allting förutom sting. Du, men du kör Bite of Bleak? Bite of Bleak, Savage Gear och Polar Signal. GT-Joke. GT-Joke. Sån skulle jag låna ju. Sån skulle du låna mig? Ja. Oj, nu står jag vägen här nu. Vad hugg? Mahog. Mahogis. Det är massor sten där också. Ja, det är... Det där knölen är. Det är ju att se själv. Ja! Nu vet vi vad stenen är. Det är det enklaste sättet att ta reda på vad de är. Det är att fastna i dem. Blåsar det? Ja, ja. Men abborrarna står ju jämte de här stenarna. Så... Vi har inte satt så mycket då. Ingenting. Nej. Jo, jag har satt en. Du har satt en? Ja. Då har jag kastat på land. Du kastar på land, ja. Ja. Du vet att ekorrarna är fridlysta. Ja, men nu, alltså, den här tiden på året så är det mycket abborre på land. De är uppe på land? Ja. Ja. Det är Gällivare hemveten här. Står lite utspridda på, verkar det som, en här och en där. Så det är bara till att söka av. Den abborren som Robin fick, den tog hon, alltså fiskar ganska snabbt. Så att man behöver nog inte vara så petig. Då. Det är bra om man kan fiska snabbt eller snabbare för då söker man ju av betydligt större vatten och större ytor.
Det är en ganska intressant gig här. Fiskarna med... Det är ju den här GT-Jocke. Det är en kompis till Robin som gör de här. GT-Jocke kallar han sig. Joakim Österman. Fantastiskt fina. Det är lite olika färger och detta, det är den korta den va? Nej. Den korta? Ja, 7,5. 7,5 centimeter. 75 tror jag han hade. 75, ja. Kommer en fin båt här. En Alumakraft. De importeras till Halmstad. Nej, men jättefin båt. Alumakraft 175. Eller 165 Classic, svårt att säga. Ja, exakt. Fina grejer. Ja, vi har ett nytt klassiskt ställe. Babors sida. Rena grusåsen där. Det är det vi ska testa på här. Nej, jag har någon innan här. Jaha, vad händer nu? Gädda. Det är du som är gädde... Gäddrottningen. Det är du som är gäddrottningen idag. Jaha, här var det gädda. Då är det justering av tafs. Någonting som är bra är att man har tillräckligt mycket sådana här linor. För då kan man bara korta ner den här gäddan som är... Så, klipper vi väck den dåliga biten här bara. Då slipper man byta hela tafsen. Den här har jag förkortat nu några gånger så den börjar den bli lite kort. Men det är smidigt att göra så. Det är väldigt mycket gädda i den här sjön också. Och de är väldigt välmatade. De är lite tjocka. Så. Kan vi ta en gädda till. Fiskar ganska snabbt. Jag har haft de flesta huggen när vi har speedat upp hastigheten. Antingen bara veva ner till botten. Några snabba vevtag. Låta det sjunka. Robin är mer att han rycker. Han har sin speciella stil. Jäkligt effektivt. Ska försöka lära mig den. Ja, han är Robins knyck. Nej, antingen brukar jag göra knycka så ut med botten, låta det sjunka, vänta lite på botten, ibland lyfter de om det. Händer ingenting. Några knyck igen. Vänta. Händer ingenting. Oh, en hov. Hov? Har du fångat rätt fisk nu? Nu tror jag det är en abborre. Annars lägger jag av fisken. En brax. Det är en fin hov. En borre. Helt otroligt. Hur är det möjligt? Den var ju fin. Ja, fin. Oj, oj, oj. Den är 30... Ja, borre. En 37, va? En större som... Ja, nu blir det nog en 45. Ja, ja. Den var fin. Vad skönt efter alla gäddor att få en riktig fisk. Ska man äta den? Jag tror det är en 37, va? Jag tror det är en 35. Ja. 37. Ja. 36. Är den? Ja. Du sa 37, jag sa 35. Och den 36. Mm. Det blir jag glad. Bing. Den har svulst. Hej då. Har vi ett gäng till? Japp. Så, då har vi hittat en ny liten stentopp här. Den kommer från ingenstans. Där fick vi en sten, ja. Jag lossnar. Bra hugg, stenen.
Ja, den högg som satan. Stenhårt. Här står garanterat abborre här runt de här blocken. Här är en stentopp här, väldigt, väldigt, väldigt grunt. Och jag såg abborre här. Vi slarvade bort grundet så vi får leta tillbaka. Det försvann. Det blir djupare igen här inne. Knepigt. Men du ser det. Så det måste vara där. I det här fallet är det bra med sån här side-image. Och då ser man sten på vänster sida. Ursäkta, babord sida. Det är inte vänster. Babord sida. Då vet du vilken sida grundet är på. Förhoppningsvis. Nu prickar vi rätt. Det här är alltså ett stort område med mjukbotten och så är här en knöl, eller vad ska jag säga, en grundtopp. Här är 6 meter varstans och så är det 3-4 på toppen. Nu var det en fisk igen. Det beter sig som en gädda. Det är en abborre. En fin abborre! Klassiken fin. Där! Den var inte dålig den. Den var inte dålig, det är ju en 45. Ja, den är stor som satan. Det är en varsin stor. Va? Ja, den är ju större än 45. Sicken pjäs alltså. Titta, bra kondis på dem här faktiskt. Riktigt fin. Ja, vad tror du? Jag tror det är en 45. 45? 45, 46. Den är som din. Nej, den är 45. Ja, den är 45, ja. 46. Nej, 45 är den. 45. Ja. 45 centimeter skönhet. Riktigt fin. Riktigt kul. Har du bra hugg? Ja, det är bara smalla bitarna. Ja. Så den får gå tillbaka. Yes! Ja, som jag sa i förra filmen så detta är väl någonting av en favorit ändå. Bulltease. Och perchy. Perchy, perchy. Det är hyfsat, ju. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Han klockar av sig själv. Jäkla så gott. Gentleman. Den var ju fin. Sika röda fena. Jaha. Har du sett? Va? Den kände inte ens jag hugget på. Du kände inte hugget? Nej, jag kastade ut och skulle börja veva in så satt den där. Men sicka röda fena. Ja. Va? Är det karatin eller att de äter kräftdjur tror du eller? Jag vet faktiskt inte. Den är nog helt vit på buken. Ja, man drar ju varit orange på buken. Ja. Nej, sicken fina bor. Ska vi mäta? Nej, det behövs inte. Den är 36 tror jag. Nej, den är längre. 36. Om ens det. 35, ja. Den har inte varit dum på grillen, men det gör vi inte utan vi släpper tillbaka våra fiskar. Är det slemgurka? Ja, libaniska. Libaniska. Du är säker? Ja. Jag tar inte, ska jag hova? Lite bättre slimmade. Det är en gädda. Den var lite finare då. Vi kanske ska spara. Det var en lite tjockis. En tjockis. En tjockis. Det är som undertecknad. Tjockis. En sån. Ja, var lite gosig. Mm. Tjockis. Tjockis. Ja, precis ätit jag.
Jajamän, är de sådana så kan man ju kan ha lite halvkul. Jag blir story på den. Livet blir mycket roligare om man är lite knäpp. Jag blir knäppare och knäppare. Jag får en bra ålderdom. Nej, det är bättre. Men det är väl bra att vara lite konstig. Nej, desto mer lättroad man är, desto roligare blir det. Det var den dagen? Ja. Det var en bra dag. Mycket fisk. Mycket fisk, fint väder. Roligt framförallt. Ja, roligt fiske. Mycket roligt fiske. Och två fina abborrar. Mm. Eller egentligen fyra fina abborrar. En 44, en 45. Ja. 37, 35 eller något sånt där. Ja. Mm. Fina. Ja. Och jag tog med en liten till Bamsin också. Min kis. Han kommer att bli omnämnd i alla filmer. Ja, det är inte lätt. Jag är trött. Men lite trött nu. Men det var riktigt kul då. Och vi hittar snart på nya äventyr. Mm. Det gör vi. Men ta hand om er så är vi snart. Nya äventyr. Det blir nya äventyr. Ta hand om er så hörs vi.